Innan södra delen på hällarna där. Och ta sikte på Micke, var står du någonstans? Då hoppar jag bort dig. Där har vi, om vi nu kör lite lugnare. Då var han. Johnny säger... Okej. Ännu lugnare, lite lugnare. Och jag tar mitt vanliga, vad det nu blir på någonting. Lagom lugnt. Lite mindre lugnt. Så, ta sikte på något som känns lagom.